Så får vi välkomna varandra till gudstjänst idag, söndagen efter jul. Och temat för den här gudstjänsten är Guds hus. Och vi kommer läsa texterna ifrån första årgången. Och ni som vill följa med i psalmböckerna hemma så är det på sidan 1294 och 95. Kollekten idag, den går till något som heter vintervärme som ni känner till, många av er. Och jag ska läsa att vintervärme är ett kyrkligt nätverk bestående av Svenska kyrkan, Karlstad pastorat, Pingstförsamlingen, Tingvalla kyrkan, RIA, Hela människan och Karlstads kyrkliga stadsmission. Och vi stödjer våra insamlade pengar åt alla de som på olika sätt är utsatta. Värme, kvällsmat, samtal, inga droger och alla nationaliteter är välkomna. Vi vädjar varmt om den kollekten. Och Arne som är vår vaktmästare idag, han lägger ut swishnumret i bild så småningom. Vi ska sjunga och ta gärna fram psalmböckerna och sjung tillsammans med oss där ni finns i hemmen. Och nu ska vi börja med att sjunga psalm 34 tillsammans. Faderns och Sonens och den helige Andes namn.
Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet. Smärta och glädje. Styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet. Genom Jesus Kristus. Låt oss be. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Dagens gammaltestamentliga text är hämtad från Jeremia kapitel 31 och verserna 15-17. Så säger Herren, rop hörs i Rama, klagan och bitter gråt. Rakel gråter över sina barn. Hon låter inte trösta sig, ty hennes barn finns inte mer. Så säger Herren, hör upp med din klagan, gråt inte mer. Du ska få lön för din möda, säger Herren. Det ska återvända från fiendeland. Det finns hopp för din framtid, säger Herren. Dina barn ska vända hem till sitt land. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Dagens episteltext kommer från Galaterbrevet kapitel 4 och verserna 4-7. När tiden var inne sände Gud sin son, född av en kvinna och född att stå under lagen, för att han skulle friköpa dem som står under lagen och vi får söners rätt. Och eftersom ni är söner har Gud sänt sin sons ande in i vårt hjärta, och den ropar: Abba, fader. Alltså är du inte längre slav utan son. Och är du son har Gud också gjort dig till arvtagare. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Och nu sjunger vi psalmen 744. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Matteus. När stjärntydarna hade gett sig av visade sig Herrens ängel i en dröm för Josef och sa: Stig upp och ta med dig barnet och hans mor och fly till Egypten och stanna där tills jag säger till dig. Ty Herodes kommer att söka efter barnet för att döda det. Josef steg upp och tog om natten med sig barnet och hans mor och begav sig till Egypten. Och där stannade han tills Herodes hade dött. För att det som Herren hade sagt genom profeten skulle uppfyllas. Från Egypten har jag kallat min son. När Herodes märkte att han blivit lurad av stjärntydarna blev han ursinnig, och han lät döda alla gossar i Betlehem och dess omnejd som var 2 år eller därunder. Det var den tid han hade fått fram genom att fråga ut stjärntydarna.
Då uppfylldes det som sagts genom profeten Jeremia. Rop hörs i Rama, gråt och högljudd klagan. Rakel begråter sina barn. Hon låter inte trösta sig, ty de finns inte mer. När Herodes hade dött visade sig Herrens ängel i en dröm för Josef i Egypten och sa: Stig upp och ta med dig barnet och hans mor och bege dig till Israels land. De som ville ta barnets liv är döda. Josef steg upp och tog med sig barnet och hans mor och flyttade tillbaka till Israels land. Men när han hörde att Arkelaus var kung i Judeen efter sin far Herodes, vågade han inte återvända dit. I en dröm blev han tillsagd att dra sig undan till Galileen. Och där bosatte han sig i en stad som heter Nasaret. För att det som sagts genom profeterna skulle uppfyllas. Han ska kallas Nazaré. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Matteus berättar i evangeliet idag om barnet och hans mor, men också om barnen. Han vill övertyga om att Jesus är Messias, den som ska rädda oss. Och hans ord speglar hur hård verkligheten som Jesus föds in i kan vara. För några år sedan fick jag en inbjudan till en kväll om barn och deras utsatthet på internet. Mötet var både för föräldrar och för de som möter barn och unga i sitt arbete. Vi kunde tro att kvällen skulle handla om mobbing, hur barn utsätter barn. Men den handlade om helt andra saker. Som vuxna gör mot barn. Det blev en omskakande kväll. Det som jag lite naivt nog tänkt sker på andra håll i världen. Det händer även här. Och vi fick höra om hur barn i vår närhet luras in i svåra situationer och utsätts för hemska övergrepp. Barns utsatthet är fundamental. De är helt beroende av vilka vuxna som finns runt omkring och på vilket sätt de får hjälp eller inte att lotsas genom det som livet kan innebära. Det vi önskar för barnen är väl alla att alla skulle ha en Maria och eller en Josef, trygg vuxen, som kan skydda dem. En ängel som kan varna och skydda och leda i trygghet. Men verkligheten är mer komplicerad än så. Det finns sjuka människor som tar sig friheter, liksom Herodes gjorde. Han var sjukligt misstänksam. Och mot slutet av sin tid dödade han till och med två av sina egna söner. Också idag sker barnamord, barnarov, övergrepp och misshandel
barn är på flykt. Och BRIS får många samtal från barn som utsätts också i sina egna hem. Det finns all anledning att gråta eller brista ut i ramaskri, så som Rakel. Det finns en anledning till att den 28 december sedan lång tid tillbaka varit de värnlösa barnens dag. Barns utsatthet är fundamental. Barn behöver värnas. Det behövs att vi ser barnen, att vi stöttar dem och att vi lyssnar till de varningens ord som finns. Och att vi är beredda att gå när det behövs. Göra det som behöver göras för att skydda dem. Matteus skriver om Rakels gråt. Hon är stammor till Nordisrael. Alltså inte vem som helst. I profetens tid så fördes människor till fångenskap i Assur. Och det är dem hon grät över då. Hon har sin grav i Betlehem och nu tänker Matteus att hon gråter också över Herodes massaker i sin grav. Barn är barn i alla åldrar för en mor eller far. Synen på barn har varierat över tid, men för Gud är barnen alltid oerhört värdefulla. Alltid så älskade. Gud ser våra tårar för barnen och delar gråten med oss. Det är en allvarstyngd dag idag, men det är ett evangelium vi läser. Matteus, för honom är det så viktigt att berätta om Jesus och att visa att Jesusbarnet är Messias. Han som ska rädda oss. Och så berättar han om stjärntydarna, Magoi, som kommer från fjärran land. De är inte judar, utan snarare hedningar. Ändå får de en viktig roll här. De bekräftar att Jesus är något speciellt. Ja, Messias. Guds son. De kommer med gåvor som passar en kung. Och de hjälper honom också att komma undan hotet mot hans liv. Gud tar hjälp av människor från oväntat håll. Gud gör inte skillnad mellan folken. Han kommer till alla. Och Jesusbarnet får skydd och hjälp. Jesus får dessutom redan som barn människor att gå Guds väg. Guds vilja sker med ängeln som budbärare och med människors hjälp. Människor som väljer både att lyssna till budskapet och att agera. Det där med änglar är kanske svårt för oss att förstå. Men jag tror att ni ändå kan känna igen att vi ibland hör som en inre röst som talar om för oss vad vi bör göra. Att Gud vill leda oss om vi ställer oss till förfogande. Det är lika sant idag som då. Gud vill hjälpa. Och vi får vara med i det. Vi har inte möjlighet att överblicka allt som sker. Varken det som är hemskt och otäckt. Eller all den fantastiska kärlek som sprids. Alla som får hjälp och stöd. Vårt hjärta skulle nog brista om vi såg all nöd. Och kanske svämma över av glädje om vi såg all hjälp. Den heliga familjen, de fullföljer den uppgift de har fått.
och visar att det finns en väg framåt. Gud håller sin hand över dem. Guds ljus finns hos dem. I en värld av mörker sker något gott. Ljuset går fram. Barnet och barnen, det hör ihop. Och det hör ihop med oss. För Gud är vi alla barn. Och Gud vill oss alla väl. Det liv vi har fått är som en gåva som läggs i våra händer och som kan växa. Och Gud manar oss att värna det. Du har din egen väg i livet. Din uppgift, ditt liv att ta hand om. Ditt liv att leva för andra. För livet är vårt tillsammans. Så får vi ta emot gåvan Gud ger. Det finns kraft i hans närvaro i vår värld. Det finns mer kraft i den än världen vet. Gud håller sin hand över oss. Guds ljus finns hos oss. Amen. Då får vi stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Och vi sjunger tillsammans nästa psalm. Thank you.
Låt oss be. Barmhärtige Gud, du som i Kristus öppnar vägen till dig och utplånar världens alla synder. Rena mig så blir jag ren. Hela mig så blir jag hel. Drag mig till dig så får mitt hjärta ro. Amen. Gud, vi kommer inför dig i bön. Vi kommer med vår oro och vår längtan till dig som bär allt. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för våra församlingar. Och vi ber särskilt idag för den som döpts, för Mårten. Låt honom växa i tro. Välsigna och bevara honom och hans familj, nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem som genom döden tagits ifrån oss. Ester Maj-Lis Johansson, i en ålder av 89 år, 9 månader och 25 dagar. Åke Erik Gunnar Stöd, i en ålder av 94 år och 13 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Gud, vi tackar dig för din kyrka, för kyrktornen som påminner om att det finns något mer. Nu ber vi för kyrkan i vårt stift, för alla församlingar och kontrakt i Dalsland och Värmland, och för vår biskop. Vi ber också för de kyrkor vi har gemenskap med genom Borgå-överenskommelsen. Idag särskilt för Church of England, Diocese of Chester, Bishop Martin Warner, Bishop of Horsham och Bishop of Leeds. Vi ber också för den evangelisk-lutherska kyrkan i Finland, Mikkeli Stift och biskop Seppo Häkkinen. Gud, du som är nådens och modets Gud, vi ber om din hjälp i en tid då sjukdom med ny kraft sprider sig över vår värld och vårt land. Då världen står inför stora utmaningar rörande klimatet. Vi kommer till dig med rädsla, vilsenhet och bön om kraft. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi lovsjunger dig, Gud, som genom att födas som ett barn visar att du vill vara nära. Nu ber vi för alla som behöver din närhet och din värme. Vi ber för alla som är ensamma, för de rädda, de sjuka, för de hemlösa och de som är på flykt. Vi ber för de missmodiga, för de som har svårt att tro på framtiden. Gud, skydda och bevara dem. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som står oss nära, våra familjer och vänner och de vi möter i vår vardag. Särskilt ber vi idag för barnen och de unga. För alla
som drabbats ekonomiskt och socialt av pandemin. Vi ber för vårt land och alla länder. Bevara oss alla i din kärlek. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för din andes kraft som är ibland oss och vill leda oss. Här är du, inte långt borta från någon enda av oss. Amen. Amen. Och så ber vi tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Vi sjunger psalm 115. 115. Guds välsignelse.
Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Låt oss gå i frid och tjäna Gud med glädje.